Tjena! Förlåt. 2010 var jag 21 år och skulle fylla 22. Jag hade bott i Jönköping i 2 år och jobbade heltid som brevbärare. Bara någon månad tidigare hade Veckorevyn Blog Awards gått av stapeln. Och samma år som Foki vann årets blogg vann jag årets fotoblogg och fick gå upp på scen medan publiken skrek Elin! Min bloggkarriär blomstrade. Jag hade fler besökare än någonsin. Ställde upp på intervjuer på lunchrasten och ändrade min bloggdesign oftare än vad jag bytte underkläder. Min största dröm var att livnära mig på foto. En dröm som kändes mer som en fantasi än som någonting som faktiskt skulle bli verkligt. Så det är dags för en video om min kameraväska som jag vet att många har varit lite nyfikna på. Och jag har faktiskt nyss köpt en ny som ser ut så här. Hej, för dig. Vad är det plötsligt? Diesel vill vara med på videon. Diesel, kolla där. Se där. Vinka till folket. Tjabba, tjabba. Eyo, eyo, motherfucker. Yeah, eyo, yeah. Ett första steg mot min fotodröm var att se upp mig från posten och istället börja jobba på Scandinavian Photo. Och där fick jag i alla fall jobba lite med kameror. På fritiden fotograferade jag outtröttligt. Nya modeller varje månad. Jag fotograferade allt från spontana bilder med syrran till studiobilder åt en kompis som skulle öppna en shop. Och 2011 fick jag min allra första riktiga bokning. Ett halvdagsbröllop där brudgummen var en gammal barndomsvän. Men jag upptäckte just det dammsugarhörnet här att den har ju faktiskt en fantastisk flick. Så jag tycker att vi kör igång. Livet gick i 180 med fast jobb, trevande efter frilansliv på sidan, bloggskrivande, fler bloggnomineringar, fototräffar och också försök att utmana mig själv genom att hålla mina allra första föreläsningar. Jag ville verkligen ta vara på alla chanser. Jag ville bli den där fotografen som jag drömde om att bli. Är att du hittar en plats med lite blommor. Annars kan det bli lite tråkigt. Ett stativ är bra för att inte få skakiga bilder. Men har du inte det så ta hjälp av en kompis som kan hålla fast blomman åt dig. Om du känner skam över att du har mosat blommorna när du har lagt dig ner, var lugn, det går att ställa upp dem igen. 2012, efter att ha försökt balansera alldeles för mycket under alldeles för lång tid, ramlade jag ner i ett svart hål och omslöts av mörker. Under 2 års tid vändes mitt liv helt på ända. Jag var sjukskriven för depression och insåg att jag levt mitt liv för att det skulle se fint ut i andras ögon och därför inte lyssnat det minsta inåt. Vad ville jag? Som 26-åring stod jag sedan där 2014. Jag hade gjort slut med min dåvarande kille efter 7 år. Flyttat från lägenhet i centrala Jönköping till en lägenhet i Lilla Bankeryd med naturen utanför fönstret. Jag hade sökt till Fotoskolan Stockholm och sagt upp mig från jobbet på Scandinavian Photo trots att jag inte ens visste om jag skulle komma in eller inte. Jag ville bort och det fanns inget som kunde stoppa mig. Det känns lite svårt att greppa att jag sitter i Stockholm just nu. Att jag inte bor i Bankeryd längre. Att jag inte bor i Småland längre. Jag bodde ändå där nere i 7 år och det... Ja, 7 år är ganska lång tid faktiskt. Så
Ja, men nu har jag flyttat upp till Stockholm för att jag har börjat plugga bildbehandling på Fotoskolan Stockholm. Så att jag kommer att bo här uppe i alla fall 2 år, sen får vi väl se vad som händer. Har inga planer överhuvudtaget, men ja, allting känns skitbra och jag trivs jättebra här i det här lilla huset som jag bor i. Så fort jag bara fått upp mina grejer och allting så kändes allting verkligen hemma direkt. Jag la kameran på hyllan och tänkte att fotografyrket är nog inget för mig ändå. De första åren som rockstjärna i bloggvärlden hade satt sina spår och jag kände mig sliten. Jag orkade inte fota mer och jag orkade inte vara på topp jämt. Istället vaknade en ny dröm till liv inom mig. En dröm som jag burit på sedan barnsben och som legat latent i väntan på de rätta människorna. Jag träffade mina sagosystrar. Plötsligt handlade livet bara om att sy sagokläder, skjuta pilbåge, springa i skogen och åka på medeltidsveckan. Jag kände en inre harmoni som jag inte visste fanns. Och jag var nöjd med livet här och nu, istället för att jaga efter nästa stora happening. När jag tänker tillbaka så var det nog här som jag började leva på riktigt. I en storstad bland myller av människor kunde jag ta ett steg tillbaka och bli mer anonym. Siffrorna i sociala medier dalade, men det spelade ingen roll. För de personer som kritiserat mig eller de som umgåtts med mig bara för att jag var känd, de försvann. En efter en. Och kvar blev både vänner och följare som verkligen brydde sig om mig och uppskattade mig för den jag var. Den här. Där. Houston, hello. Yes. Can take the car. Du förstår att varje sekund med den här tjejen är ett äventyr. Emily också. Jaha. Emily, fota med blixt! Åh nej! Nu är ditt anseende förstört, ja. Vi har kung fu fighting på hjärnan. Everybody was kung fu fighting. Nej, jag zoomar. Fan. 2015 var jag tillbaka där jag började. Posten. Men den här gången så var det för att sommarjobba och för att få ett break från det kreativa. För det hade jag insett att man behöver ibland om man ska orka skapa vidare. Efter några år av katastrofalt dåligt dejtande och 2 korta förhållanden var jag trött på killar och ville vara själv. Men se, så blev det inte. Där mellan kammarna på postkontoret träffade jag nämligen min Filip. Som klev in i mitt liv med ett lugn som fick mitt virvlande, omkringflackande jag att till slut finna ro och trygghet. Hej. Alltså idag är en speciell dag, ska jag tala om för er. Det är en väldigt rolig dag. Det är en dag som jag är extremt hypad över. Och det är trots att jag är extremt jetlagd. För att jag kom hem från New York för 2 timmar sedan. Klockan är 11:30 på dagen i Sverige nu. Vilket betyder att den är 5:30 på morgonen i USA. Vilket betyder att jag typ har dygnat nu. För jag sov ingenting på flyget hem. Men i alla fall, jag är extremt taggad. Idag, nu, så ska jag cykla iväg och jag ska hämta min nya kamera! Under mina 2 år på Fotoskolan Stockholm så hittade jag tillbaka till kreativiteten och till kameran med full kraft. Den 3 juni 2016, på min födelsedag, så tog jag examen och fick ta emot skolans examensstipendie. Jag hade gått in på skolan med tanken att bli retuschör, men när jag steg ut genom portarna igen så hade jag hittat tillbaka till min dröm att bli fotograf.
En dröm som egentligen inte var en dröm längre, utan en färdig plan. Den hösten kastade jag mig ut och blev frilans på heltid. Och frilans, det har jag varit sedan dess. Så det jag ska göra idag nu då, det är att jag ska fota den här breakfast in bed-bilden med mitt täcke och allt det här. Och sen så ska jag fota en dukning typ med indiskas typ standardporslin som de har en kampanj på just nu. Och sen ska jag fota en typ inspirationsbild till deras kashmir-kollektion. De har massa så här kashmirkläder nu som är så, jag vill ha typ allihop. Men på ett sätt så blev det precis det som jag tänkt mig. Jag fick mitt drömjobb. Men drömjobbet, det har förändrats med åren. Från tankar om stordåd, fyrverkerier och action till tankar om enkelhet och att få jobba med det jag älskar. Inte det andra älskar. Men musik behöver vi. Gud vad vackert! För mig så har det inneburit att jag har tackat nej till förfrågningar som 21-åriga Elin skulle ha dött av. För att istället jobba med egna projekt och prioritera min frihet. Alltså vänner, jag ska flytta, vi ska flytta. Jag och Filip ska bli sambos och vi har köpt en lägenhet! Jag är så nervös. Ljuset här inne nu alltså också. Kolla! Så vi ska bo där. 2010 var jag en bloggare. 2020 är jag fortfarande en bloggare, men också så mycket mer. Det här decenniet fick jag mitt drömjobb och min drömkille. Jag gick från att vara en ung tjej utan självkänsla och noll koll på omvärlden till en krigarkvinna med skinn på näsan och benhård vilja. När min fotografdröm blev sann väcktes en ny dröm inom mig. En dröm om ett hus på landet, egen trädgård och närhet till naturen. Så 2020-talet, vet du vad? Jag har bestämt mig att ännu en dröm ska bli sann.